Hej, jag heter Fredrik Marcus och jag ska hålla föredrag för er om 2 veckor. Och jag kommer att tala om olika verktyg så du kan påverka att din kampanj blir lyckad. Jag kommer också visa en kampanj som jag använt helt utan verktyg som ändå blev lyckad. Men för att säkerställa att det blir lyckat så är det smart att göra några grejer innan. Vi ses, ha det bra!